upp tidigt igen än en tidigare dag, klockan 8. Vi är lite försenade. Jag gick upp 7, men sen fick jag skitont i magen, så jag sitter på toa jättelänge nu. Men vi ska åka på en liten roadtrip idag. Jag ska hämta Kalle, Alfred och sen en kompis till Alfred som heter Simon. Och så ska vi åka upp till Skellefteå, alltså väldigt långt. För Alfred ska köpa en ny Merca. Jag tror det är inte så jättebra på Merca, men det är en V114 eller en V115. Lite osäker, de ser typ likadan ut. Så vi ska väl börja åka alldeles strax. Jag har gjort lite frukost som vi ska ta med oss i bilen. Sen bär det av. Tog våld på er i ordning bara, men ja, vi ska väl åka alldeles strax. Så vi rullar väl. Vi får åka Dacia Duster idag, eftersom Lexusen drar lite mycket soppa för att åka så långt. Och V17 är ju out of commission. Alltså, ja, används inte just nu, eftersom den har ingen bakruta och kan inte backa. Så vi åker Dacia Duster idag. Det blir trevligt. Tyvärr åker vi inte Lexus idag. Vi ska åka den här pärlan, Dacia Duster. Jajamän. Nu måste jag komma åt nycklarna som ligger i fickan. Kolla här, vilken bil. Turbodiesel. Livet. Ja, den här kommer ju typ rasa på vägen dit. Den rasslar fan på sexan. Bilen är helt ny. Ja. Så, nu har jag lastat i lite verktyg här bak i bilen. Man åker inte och köper en gammal bil. Oj, handbromsen. Man åker inte och köper en gammal bil utan att ta med sig typ så mycket verktyg man någonsin kan. Så jag lastar med allting jag har i alla fall. Eller allt jag har här. Så ja, vi far väl nu. Tove skulle springa in och byta tröja bara. Jäklar vad konstig koppling man har på den här bilen. Ja, så nu rullar vi mot och hämtar Kalle först, sen Alfred, sen Simon. Alla sitter med Snapchat. Så nu är vi på väg i alla fall. Vi är på Höga Kustenbron nu som är jättehög. Alltså den här bron är fan. Den här... Så vi är på Höga Kustenbron som är jättehög. Men den är fan. Så du precis. Ja. Jag kollade upp så här och satan vad höga pelarna är. Man är högt över vattnet. Så nu har vi en bit kvar och sen ska vi hämta Merca. Men vi ska göra några depåstopp på vägen och sälja telefoner och grejer. Så vi har råd att ta oss hem igen. Så vi har stannat nu i Bjärsta och vi ska sälja telefon, men nu så drar det lite smutsigt, så vi måste tvättas. Det plingar i min telefon nu. Hålla mer här. Vänta, nej men den är ju typ ren. Nej, dränkar. Det dränkar på ju bakom. Få ett litet blött skål. Ska vi tvätta fälgen? Ja. Och jävlar, hela jävla skärmen. Ja, den där har levt igenom några grejer kan jag säga. Varför har du tagit bort tejpen för? Vilken tejp? Ja, men han har ju lossnat helt. Ja, men... Fick du fem? Ska du få 500 spänn? Ja, men jag vill ju inte. Vet du hur mycket jag fick för min sexa? Mycket. 1,5. Fick du? Ja. Hur tras var den då? Va? Hur tras var den? Ja, skärmen funkar inte och batteriet var till helt slut. Ja. Oh, fan. Det stod en BMW på parkeringen och jag åkte Ica. Vi ska matta snubben som ska köpa telefonen. Vad fan är det som låter? Det var en val. Eller? Alltså det är valen jag har med. Vad är det som låter? Jaha, det var ingen din hund. Är det en hund? Ja, men det stod en BMW här och vi tror att han har spinners. Vi måste se. Vad fan? Det är en hund som står vid ingången. Håller han på död? Nej, han söker efter. Varför låter biljäveln? Aj. Kolla. Spinners. Men Danne! Hahaha.
Ja, tufft. Kan vi inte ha sådana på Lexusen? Vad coolt han var. Vi ska ha på BMW. Hur gick det för dig? Kan man inte se ut? Jag fick bara 600 spänn. 600? Ja. Så han betalade extra för bilderna? Ja. Vill du berätta vad som hände? Ja, vågar jag göra det? Jag vet inte. Jag hade nakenbilder från en brud som jag var tillsammans med. På telefonen? Ja, han gick in på bilder direkt och där var det dem. Vad skulle han in på bilder göra? Ja, men han klickade fel. Eller ja. Och han bara, nej men vad fan, åh oh, fan, här hade vi grejer. Jag bara, blir en 100 extra för det. Han bara, ja, lätt. Men jag ominstallerade ju telefonen då, eller nollställde den. Ja, han fixerade dem i alla fall. Åh, oh, vi kan ju köra tillsammans. Åh, oh, jävlar du. Kan vi? Ja, då börjar vi rulla vidare. Vad ska han hämta det? Vänta. Det kan ju vara häftigt att ha en halvfin superbil. Ja, så nu har vi varit och köpt bilen, eller Alfred har köpt bilen, så vi ska bara tanka lite nu för han var helt tom så vi kan ta oss därifrån. Men den var skitfräsch, eller vad säger du? Ja. Satans, vilket exemplar. Knappt inkörd. Helt ny. Han hade gått 62. Han hade gått 62? 62. 62? 62 000 mil. Ja, det är ingenting. Det är ett varmt. Han kommer ju från 72, vad fan. Ja, det blir gött. Ni ska få se bilen när vi åker tillbaka nu och häller i bränslet. Nej, men vi stannar någonstans ute i vägen. Ja, just det. Svarta handtaget. Enda rätta på en Merca. Sexhundra. Nej, 599. Sexhundra. Kör på pricken då. Ja. Ah! Förvandla. Fan. Hatar du äter. Och så har du inte de där 800, vad gör du då? Ja, men jag har en 200 kvar. Men jag vill ju budget. Fan spara. Budget. Ja, det är budget. Budget. Får vi slut på soppan nu, då blir det frityrolja hem. Så här har vi bilen. En V115 300D. Jävligt god här. Så vi har stannat här bredvid vägen lite snabbt, så vi kan ju visa upp bilen nu som vi inte har visat den än. Här har vi den. Tvärgoda bilen. Alla listor och skit som här, de ligger i skuffen. Bilen ligger i skuffen, fronten ligger där bak. Tyvärr har de blivit krockad här, de blev inbackad. Men lyftglaset helt. Visst var lyftglaset helt? Va? Visst var lyftglaset helt? Ja. Ja, det spräckte jag. Ja, men lyftglaset ligger i skuffen. Jag ska sätta på utsandet. Ja. Ja, riktigt god. Alltså, du måste ju ha strögrutan öppen. Den går inte upp. Är han trasig? Vi ska spola på och kolla. Jag tror han har satt igen. Ja, den ser ihoplimmad ut. Har du lyckats få till någon stereo? Nej, vi ska göra det nu. Jaha. Danne. Jag såg dig i backspegeln när vi bromsade, jag bara, oh jävlar! Fan, han ligger bakom hela tiden. Ja. Hur snabbt gick det som snabbast? 120. 120 ungefär. Ja, då stämmer det. Riktigt god bil alltså. Ja, men chill alltså. Fick du till? Ja. Vilken är jord och vilken är plast? Du kopplar stereo jorden nu. Här. Äkta jordfläta. Och vilken av dem här är plast då? Det är den här som alltså. Det är den här som är plus. Ja, det var den som var tejpad. Så den där var plus. Ja, men hur fan kopplar vi in själva så det låter? Ja, det är de jag här. Jag har kabelskoklämma om du vill låna. Det måste ju vara de här två. Jag har det jag, men jag är för lat för att använda den. Kan du hämta den? Ja. Ja, se på fan, det är ju sådana där grejer. Lyxklämman, vet du. Den där funkar helt lysa. Jajamän. Båda sidorna?
Testa blinkers här och sånt då. Ja, men det har jag kollat. Jaha. Ja, om vi byter plats. Ja, jag kan ta den här. Sätt den här. Jajamän. Det var han. Ja. Kung. Nu gäller det att få bara ihop den här jävla skiten. Har du någon tejp eller? Ja, det är inte bara tejp. Det är ju... hela faderullat som börjar fixas nu. Mm. Ja just det, du ska ju ha högtalarkablar också. Ja. Ja, alltså den delen blev väl lätt. Men jag tänkte ju mer få ihop. Vad det finns såna högtalarkablar där i då? Ja, det sitter ju högtalare i. Ja, men är det draget då? Ja, fan. Ja, det är de här då. Men vart fan kopplar man in dem då? Spelar man roll? Den går ju att sätta det där. Men dra på kabelskor på den där bara. Ja, men jag har bara runda eller gafflar. Ja men du. Ja men Danne har här han, kolla. Tack. Men vad fan, då kan man ju bara sätta en gaffeljävel tänkte jag säga. En platt. En sån här typ fast liten. Vilken är minst då? Det är väl röd som minst? Röd är minst. Ta en sån här. Ta en sån här. De här är skyddade så de inte gjorde högtalen någonstans. För då går ju styren i protect. Och så får man ju ny på. Så har du ju de här. Vart hade du den där? Så. Så får man ju ta en så. Eller tvärtom. Sådär då. Får du ta. Nu blev vi omkörda av alla husvagnar och skit så vi har kört om. Lättvärt. Han satt med peltar och körde husbilen. Får du in dem? Ja ah, okej, okay. Då kör du på det sättet. Tvinga. Så man får ju göra hela tiden. Tång kläm grejen ligger här. Sugen på Mersan nu, Danne. Mm. Jag satt och tänkte det. Varför köper man Volvos när man kan köpa Mersa? Det är inte den första. Det sa pappa också. Testa Mersa fast. Ja. Den här kan egentligen man klippa av. Så slipper man gå in hela vägen. Korta av. Vi rullar väl då då? Thank you.
backen. Kopplingen är för dålig. Ja. Ja. Han löpsar när han kommer här. Det är bara att undvika att backa någon mer tills vi kommer hem. Ja. Jajamän. Ja, tack till er. Ja. Så, nu är vi i Umeå. Vi har stannat och käkat lite. McDonald's. Och Mersan går fortfarande. Utan problem. Den är så jävla god. Jag blir riktigt sugen på en mässa själv alltså. Jag tänkte köpa en mässa till vintern. Lite osäker på vad jag ska ha för någonting då. Men något som inte kostar allt för mycket. Diesel vill jag ha. Så man kan köla lite. Så ja, vi får se vad vi hittar på. Till vintern. Men just nu får vi ströga den här någon gång. Så, nu har vi åkt igenom Umeå, men vi har fått fram lite riktigt dåliga nyheter. Riktigt tråkigt. Alfred frågade flertal gånger över telefon att om det är en riggad 3.0, för det sitter ju en OM617-motor i hand. Och det är ju 300D-motor. Och han hade frågat flertal gånger, men är det en riggad som med, riggad med 617 3.0 liksom? Han bara, ja då, den är riggad. Men nu när vi kollar upp så är den 220 bensin. Som tur var är den i riggad som manuell i alla fall, så det har de inte ändrat. Men ja, så det suger riktigt hårt. Så nu måste ju Alfred betala, jag vet inte riktigt hur mycket det kostar. Men inte... ryggbesiktning är inte billig. Nej. Jag vet inte, jag vet inte om det är lägre pris att ryggbesikta en motor än att ryggbesikta en EPA. Men ryggbesiktningen en EPA kostar ju typ 3000 spänn. Ja, men det, alltså det är ju ändå pengar som man egentligen inte skulle behövt lagt ner. Ja. Om de inte hade ljugit för allt. Ja, så det är riktigt tråkigt att de har lurats. Så ja, nu måste vi få till massa... gå över och kolla så att allting är ordentligt gjort och ja, åka in på regbesiktning, och det är en vecka kvar till Rättvik. Och han hade ju tänkt att fixa ljud och sånt på den veckan och sen åka till Rättvik, men nu blir det en massa annat skit som man måste hålla på med. Så det är riktigt surt, men ja, kan inte göra så mycket åt saken. Och ägaren vägrar betala tillbaka sina pengar för att han kommer behöva göra en ryggbesiktning med gamla ägaren då. Så tråkigt, tråkigt. Nu har vi stannat här och bilen börjar typ gå varm. Varför går han varm för? För att han inte reggar diesel. Vad fan ska han? Låt i salen. Jag kommer inte. Då måste jag ha lite längre. Händer det något? Ja, lite grann. Då. Det måste nog komma upp mer här bakom. Ja, då får jag ta en bakom till lyktan. Gummihammar och slå här. Det går inte på mig genom huvudet. Nej. Nej, det tror jag. Det var nej, ju det bara ju. Men det är ju, ja, men det är som Simon säger, sån hamnar det bakom. Men jag tycker nästan borde inte bli så jävla mycket överhettad i och med att han är ingen mot, alltså ingenting det är svär. Ingenting framför kylan. Ja, stutan då i så fall. Ska vi ha löst stutan? Ja, ska vi ha löst stutan så det blir bättre luftflöde. Men Alfred. Ja. Gör så här. Så tryck in så på dem. Så det går typ. Inte. Ja, men, hämta en stock. Hämta en stock. Fan att man ska hålla på att tänka åt alla hela jävla tiden. Kalle svetsar ihop någonting här borta. Ja. Läs här lugnt som jag inbillar svetsar. Det är inga fjädrar på dem. Va? Inga fjädrar. Ja, men du är rolig i huvudet. De sitter på länkarmen. Jaha. Det är det som är kul med de här, de sitter ju separat. Stocken. Som Kalle, du vet bak på en 740. Ja. Så sitter ju fjärden bredvid så att stämpan. Så är det ju fram på de här också. Nej, vänta, ta bort. Ta bort. Jag ska hålla det fram.
she said. Vad är det för storlek på möppen? Han känns så. Ja, med den här. Vad fan, det är, alltså, det är egentligen bara höja och anlägga sig. Är det så relevant just nu? Ja, jag tänkte bara att vi ändå måste vänta på att han Det ligger en 13 nyckel i min svarta verktygslåda längst in. Nej, vet du vad jag gör? Ratta. Ratta följt här. Nu visar det sig att muttrarna sitter knappt fast. Ja, den satt bra. Fan, är det längst upp? Nu har jag sett det. Kanske bara en som satt dåligt då. Nej, det var tre. Bra. Den där satt inte så jävla bra heller. Du börnar när du kommer hem. Du rasar han säkert. Ja. Nu är vi tillbaka i Sundsvall. Åh, jäklar vad zoomigt och sånt blev. Nej, men vi är tillbaka i Sundsvall. Vi har släppt av första människan, Simon. Hette han väl, tror jag. Ja. Men så nu ska vi åka hem till Alfred. Sen ska vi åka lämna Kalle. Men här kommer hon. Hur god alltså. Så där, då var bilen äntligen hemma hos Alfred. Passa bra på gården. Vad säger du? Ja, äntligen. Ja. Man ska genast börja sparka ut framåt här. Men... Jajamän! Jaha. Det gick inte riktigt som vi hade tänkt. Ja, jag känner mig så här. Vart kan jag sluta? Du får ta lös sträck. Ja, det måste jag. Så får jag slå mig en gummisläga. Men den här biten går ju på. Dra. Hårt den sitter. Ska du bara ta in en lång jävla plank? Bent. Ja. Hur stött med en del? Jag har ju för fan. Det är en... Om du trycker den så är det. Man skulle ha väntat om i sådana fall. Du måste nog ändå komma in härifrån lite också. Du ser ändå här framme. Du måste ju slå härifrån lite tusen. Men jag kommer ju in dit inte. Ja, bra. Nej, men alltså kolla här. Kolla den här, det är den här. Den måste du dra där inne. Mer ut. Jag ska ta hammaren och slå där inne till lyktan. Där lyktan sitter. Ser mycket bättre ut. Ja, du måste ha högre upp på. Här är bra. Vilken sida har du på? Brotta. Om du vänder på. Så det blir som en jävla märken i lacken.
får stänga den. Får han ännu längre in? Nej, han är fjällade tillbaks. Alltså jag tänkte inåt mot mig. Jag ska säga, annars är det bara att köpa en ny framskärm, men jag ser ju att det är en enda helhet. Jag har aldrig gjort det utan mig. Ja då. Pumpa då. Håll den så. Jag måste tro att han måste gå in så. Ja, precis. Och så flyttar du på. Jag kör utåt i alla fall. Chilla där och så tar man högre upp så slipper jag knäcka han. Fan. Det finns väldigt mycket utåt där. Så vi tar han ännu högre upp. Ja, men vi måste göra minst en gång till. Ja, en gång. Därför han kommer fjädra tillbaka. Ta han där. Jag måste lägga han. Sådär. Ta hammaren och lägg det. Om du håller upp den. Lägg hammaren här istället. Kör där då. Han börjar ju återgå. Nu är det bara här nu. Här uppe ser han ju rätt så bra ut. Mm. Kolla nu noga så kommer plåten gå tillbaka ja. Lite. Jag bara skojar. Kör, det här blir ju skitbra. Det ska fanns vara med liksom. Kolla om man passar och slår tillbaka. Det är en jävla skillnad. Vi ser den någorlunda rätt ut. Jag saknar dock gul grejen här uppe. Men det är bara att jag ryckar på den där. Det ser ut som du har vita blinkers. Uff. Det här blir skitbra. Ska vi se hur grillen blir? För bagageluckan öppnar ju sig själv. Nej, jag öknade den. Ja, gjorde jag. Ja, jag var ju hämta lyktan. Okej, jag bara vänta. Men du, nu blev han en hel bil. Du, Danne, vad säger du? Vit eller matt svart? Lacken? Ja. Jag tycker han är snygg som han är. Varför frågar han? Kolla hur Kerstin såg ut. Kerstin var tvärgod. Färgen var skitful. Tyst på det. Vilken färg var Kerstin? Röd. Brun.
Nej. I pappren i alla fall. Ja, men det såg inte bra orange. Jävligt solblekt då i alla fall. Så är det som rostskydd. Jaha. Jo, visst är det. Jag tänkte så här, om man någonsin behöver typ så här lacka någon panel på Kerstin, då är det bara att köpa rostskyddsprimer och bara dra på. Vet du vad jag kom på? Vadå? Pappa och de hade en sån här lång förut. Ja. Det var ju för fan baklyktor plus extra glas där. Jaha. Men jag har inte själva så de här. Ja. Men jag har ju glasen. Så jag har ingenting att sparka sönder den här. Men den är ju lite trasig den här. Ja, jo, men det var det jag tänkte på. Någon sånt där. Ja, det är långt av den. Kan man hålla i den där och så ska Men ska det inte vara typ någon grej som löser de här? Jo, det ska sitta en Mercedes-logg här. Varför ser det här ut som ett tanklock? Ja. En bra fråga. Kvälsar jag till. Är det okej? Jag håller på att ramla där. Jag är fortfarande missnöjd att inte tutan funkar. Nej, öppen. Vilken värld är den öppen? Den här. Nu måste jag bara hoppa lite på traven. En gammal bit, eller? Åh, jävlar i helvete. Nej, jag känner jag M5 med det. Frågan är ju, är det meningen att det här ska följa med? Alltså? Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Jag ska hoppa. Men vadå? Men, den här... Nej, det är visst meningen att den ska flyga. Ja, det är det. Fan, det är Mersa. Ja, ska vi sitta sådär? Fan, Mersa. Sådär fan. Så. Ja, så självborrande. Dra en rakt där. Ja, dra nu. Du har ju skruvhål färdiga här. Jag bara drar lite snett så han går upp i huvuden. Men hur ska han sitta original? Sitter han i clips eller? Jag vet inte. För det är ju hål. Nej, det är ju skruvar. Ja, det är skruvar. Men... Det är mycket män nu. Ja, män. Det är män och en kvinna. Precis. Jag gillar dock inte att de har ful lacka grillen. Danny, vill du säga vad skämt du gick på vägen upp? Nej. Du ska inte säga någonting, du gick också på det. Kalle, kan du få in någon där? Jag heter inte Kalle, men jag kan hjälpa till ändå. Vart fan ska han sitta då? Han är frågis här där, så nej, du ser att den, det är en liten grej. Det är... Ska han in där? Höger sidan ska han in på. Höger sidan ska han in. Jo, han ska in där. Det blir din vänstra. Och... Kan du lysa här? Det är samma där. Hela grejen ska ju längre bort ditåt. Då får vi ju bara pressa. Ja, vänta! Och då ska han däråt, eller däråt? Nej, han ska vara in här. Där ska han in, därför det är ju hål där. Uh-huh. Så om... Det här har de ju byggt om, och kolla, fästena. Det här är ju... Har han inne på rätt nu? Nej. Han skulle väl till vänster själv. Nej, din höger. Det blir höger. Ja, det blir inne. Han är inne där? Ja, han är inne där. Vänta, det blir... Om du tog... Så sätter du ditt in före, så kan vi bara pressa hela grejen. Jag tror inte det här är en original. Alltså, fästerna. Nej, fästerna är inte original. Du ser ju hur man svetsar så här, det var inte så jävla snabbt heller. Om du kommer hit och bryter den här. Skärmen. Bryt skärmen. Fel håll. Du ser fan din skillnad. Vad gör du utan nu? Mm. Vänta. Han ska liksom... Han ska in typ... 2 mm. Blir det någon skillnad när jag böjer den? Jag tror inte. Nu kommer det gå. Lägg den på glaset. Jag la den på glaset bara för att jag sa att jag troligtvis hade 2 till. Hur ska den här skrivas in? Åh, han ska sitta på bultar där. Vänta. Tryck in. Häng upp den. Ja, jävlar vilket. Men vad ska sitta här då? Det saknas ju något.
Ja, men den här ska väl högre upp för det första. Ja, jo, det är precis sant. Så där ska vi sitta. Satan vad god han blev nu. Det där ska jag skriva fast om. Det är sån den här videon. När någon slår på bilen och så bara ramlar hela bilen i sig. Det skrullas en bult och så här bara ramlar motor och allting ner och skärmar och dörrar. Är det fästena på den här då? Du ser här. Fästena i den här kommer nog bli bra. Men fästena på den kanske inte lika bra. Kan du lysa in här Kalle så kan jag se hur fästena är. Jag håller på att kolla på skivan. Är du säker på? Nej, där kan du. Nej, du ser där inne så är det hål. Aha. Ja. Och då måste du ju sikta in dem med de här. Och sen vet jag inte om det är rakt igenom eller om det är gänger inuti. Har du blivit matchexpert nu Kalle? Oj. Ja. Vilket land kommer min bil ifrån? Sydamerika. Tyskt. Men tryck bara dit framstöten så det ser ut som att det är någonting i alla fall. Ja, det kommer bli som det blir nu. Skitsamma. Man du bara lägg domkraften under dig så upp. Är det bara för att du ska se bra ut nu? Ja, som pappa kommer att sitta, jag får en utskällning. Han bara, jävlar vilken fräsch bil där köpte. Så bara ska gå fram och ska öppna huven och så ramlar allt loss. Så vänta här. Annars får ni stanna på fallet. Jag kommer allt för att det ska se någorlunda bra ut. Ja, vi kan ta tolvbaken där, så domkraften på andra sidan, om den kan hitta sig. Nej, du behöver typ någonting här. Sätt fan med den. Med vatten. Med vatten? Ja, med tolvbaken när man känns här. Det är betydligt att se. Eller ja, det var tolvbaken. Hur är det där syns på gång? Jag ser inte ens en prick. Zooma. Var är han? Nej, fokus. Ja, fokus. Ett fokus. Så där. Kolla vad fräsch han blev. Jag älskar när Danne säger sådär på sina vloggar. Det är alltid med samma ton. Sådär. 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 För fan snö, han kommer bli fan. Ja, det kommer bli en riktigt gött stök. Hallå. Hej.